Ja, tack. Ja, Henrik Borg heter jag. Jag jobbar alltså på här i Lund med utgångspunkt från kulturen, Kulturhistoriska föreningen för södra Sverige, och jag som är egentligen en ideell förening som har lånat ut mig till stadsbyggnadskontoret på halvtid. Så att jag jobbar halvtid på stadsbyggnadskontoret med kulturmiljöfrågor och kulturarv, och halvtid på museet Kulturen. Och jag är verkligen inte expert på tillgänglighet, vill jag säga, utan jag jobbar där tillsammans med Jan-Erik Johansson som är vår tillgänglighetsrådgivare på stadsbyggnadskontoret, som alltid är väldigt konstruktiv och duktig. Kommer på bra lösningar, tycker jag. Och det kan man väl säga att det finns väl en hel del kvar att göra i när det gäller tillgänglighetsfrågor i Lund. Och så ser jag till min glädje att jag har flera kollegor här av olika slag, bland annat Anna Ekman som sitter där, som jobbar med tillgänglighet på kulturen. Så hon kommer att sufflera mig här om jag säger fel på under presentationen. Vi ska se här, ja, just det. Exempel härifrån lokalt. Vi har en stad med stora kulturvärden. Vi har en stadskärna som är av riksintresse för kulturmiljön. Vi har olika bevaringsprogram som kommunen har låtit ta fram. Sedan 1952 har man gjort olika kommunala kunskapsunderlag. På den här skissen så kan man se att vi ur ett kommunalt perspektiv, alltså hela den bilden som vi ser ungefär är av riksintresse för kulturmiljövården. Vi kan också se att de rödmarkerade byggnaderna, det är de som vi har betecknat som kulturhistoriskt värdefulla. Och de svarta är byggnader som tillsammans med andra bildar en kulturhistoriskt värdefull miljö. Möjligen kan man också se i bästa fall att det finns lila prickar här som... Vi ska se om man kan lysa med den här. Hur, vilken är det? Mittknappen. Ja. Där har vi lila prick. Där har vi lila prick och så vidare. Där. Det är byggnadsminnena. Statliga och enskilda byggnadsminnen. Och sen har vi en del kyrkor också. Som skyddas av fjärde kapitlet i KML. Då. Så det är stora kulturmiljövärden här. Och många... av de här behöver man ju visa särskild varsamhet vid olika kulturarvs- eller tillgänglighetsfrågor. Vi har en kulturmiljö som ju byggs upp av dels strukturen, den medeltida staden, medeltida gatunätet, bebyggelsen, men också ner i de minsta beståndsdelar. Det kan vara handtag, dörrar, gatstenar och så vidare. Vi kan se den här gatstumpen som är kvar som en rest av ett äldre gatunät som blev avklippt när stambanan drogs fram till Lund 1856. Och det är förmodligen därför man har behållit kullerstensläggningen här. Det här är typiskt på många sätt med de här stennivåskillnaderna och de fritrapporna ut i gatorummet som man kan se på många håll i Lund, som innebär ju stora problem. Det här är ju mycket uppskattade kulturmiljöer. Men visst borde man kunna se att tillgängliggöra och underlätta framförallt framkomlighet i de här miljöerna som ytterligare en årsring, ett tillägg som vi kan göra utan att den här miljön behöver förvanskas. Visst måste vi kunna lägga in stråk av lättare framkomliga stenar till exempel i den här miljön. Det bör inte kunna, bör inte erbjuda några större problem. I den här miljön så har man ju jobbat med smågatsten istället, eller normalgatsten från 1900-talets första hälft. Man har också lagt in stråk på trottoarerna av lättare, slätare sten. Här har man en
viktig publik miljö, eller offentlig miljö, vid den gamla centralstationen i Lund. Tidigare byggnadsminnen, numera utan skydd, men utemiljön har man jobbat intensivt med det från kommunalt håll och gjort vad man har kunnat med exklusiva material och försökt anpassa marken här. Men det här är jag ser rätt så dåligt på den här. Går det att sänka ljuset lite kanske, eller? Det kanske är dumt. Ja, okej. Okay. För jag tänker man ser ganska... Ja. Den, i vilket fall, så den här gatläggningen är ju en typisk sån som får mycket kritik för att den innebär en väldigt kraftig räffling. Alltså de här stråken av jämnsten ligger ju tvärs emot rörelseriktningen för de flesta människor. Så att använder man rullator här till exempel eller rullstol så har man en ganska motig miljö att röra sig. Trots alla goda ambitioner då från kommunens sida. Här har vi en av nyckelbyggnaderna för Lunds historia, får man väl säga. Domkyrkan, katedral från 1100-talet som är en av dem som man verkligen kan säga att Lunds historia kretsar kring. Och här har man ju lyckats göra en tillgänglighetsanpassning ganska nyligen, får man säga. Det här kom på plats bara för något år sedan. Efter många om och men. Nu är ju den här delen av kyrkan är kraftigt omdanad på 1870-talet av Helge Zettervall. Vi har fler med rörs in i kyrkan här, västerifrån. I samma sak här, den här delen är också omdanad under 1800-talet. Men visst är det här en elegant lösning för att komma in i långhuset helt enkelt. Och här är nyligen gjort en tillgänglighetsanpassning också ner till kryptan. Kanske den allra äldsta delen av kyrkan. Med en sån här trapplift som är gjord. Och vitsen med den här är ju att den är ju reversibel. En av pelarna i god byggnadsvård, så att säga, att man lägger till årsringar istället för att plocka bort, och att man kan, när nya tekniker kommer eller när nya innovationer görs, så kan man ju plocka bort den här och modifiera den. Den medför ju inga större problem för byggnadens historiska innehåll. Däremot för upplevelsen innebär det ju såklart en påverkan. Där har vi exempel från den. En annan nyckelbyggnad för Lund från akademin, universitetsbiblioteket, byggnadsminne, byggt i början på 1900-talet efter ritning av Alfred Hellerström, en regionalt verksam arkitekt. Väldigt pampig, imponerande, nationalromantisk. Och som ni ser så är höjdskillnaden kraftig upp till entrén som döljer sig där i lövverket, med en väldigt kraftig trappa som högt sittande handtag och hela paketet för att man ska känna vördnad och att man ska känna att kunskapen är lite svårtillgänglig kanske. Men det tycker jag att man har löst, det akademiska hus som har löst det på ett elegant sätt. Man har tar sig in här vid sidan av. Det är ju väldigt svårt att göra en full tillgänglighet av den ursprungliga entrén här. Men här kommer man rätt in i samma miljö efter den här rampen, så finns det en hiss. Vidare runt i finrummen här i Lund. Nu är vi på universitetsplatsen. En gång i tiden akademins hjärta, får man väl säga. Vi kan säga att det är en byggnad här i fonden som är universitetets huvudbyggnad, ritad av Helge Zettervall, samma arkitekt som hade modifierat domkyrkan som ni minns då på. Och här finns det ju ett stort befintligt rampsystem som är designat av samma Zettervall.
som man faktiskt kan säga att man kan använda. Nu är det väldigt löst packat grus här på detta området, så det är väl inte direkt det bästa, men det går ju förmodligen att åtgärda ganska enkelt. Däremot så har man, vi rör oss fram här mot universitetsbyggnaden så smått, så kommer vi fram till huvudentrén. Och visst hade man kunnat tänka sig att man fixar en ramp på den också. Lundagårdshuset. Ja, där kan man verkligen tala om kulturhistoriska värden. Och det är väl det som jag har haft lite problem att förstå med. Alltså, Fastighetsverket och Riksantikvarieämbetet har diskuterat att tillgängliggöra den här byggnaden i drygt 30 år och inte lyckats med detta än. Det är på gång, det vet jag. Men det är en lång, man har haft många parallella uppdrag. Många arkitekter har varit inblandade. Och det som har saknats, får man väl säga, är någon slags helhetssyn. Vilket har gjort att för första gången nu på över 300 år så har universitetet flyttat sin undervisning från den här byggnaden. Och istället ska den användas då till utställningar och till studierum. Och en av anledningarna jag förstår är att den inte har gått att tillgängliggöra. Och det känns ju som ett misslyckande på något sätt. Att man har haft undervisning här i över 300 år och nu kan man inte ha det längre. Det finns såklart andra skäl också, men det är en bidragande orsak. Det är en byggnad som har gått igenom väldigt många olika stadier av förfall och påbyggnader och ombyggnader. Och en rejäl förundersökning hade ju satt spelplanen annorlunda och gjort att man hade kunnat göra de här tillgänglighetsförändringarna snabbare och enklare. Snabbt bara om min andra arbetsplats, kulturen, där det finns ett 30-tal utställningsbyggnader varav ungefär 10 är tillgängliggjorda. Men de flesta av de stora byggnaderna är tillgängliggjorda, så utställningsytan är betydligt större än de 30%. Jag skulle säga att det är de omvända procentsatsen som är tillgängliggjorda i yta räknat. Ja, det finns lite olika exempel. Här är ett rätt så dåligt exempel på tillgängliggörande, tycker jag, på vårt eget museiområde. Där man har gjort en brutal betongramp mitt i den här kulturmiljön. Istället för att använda material som kunde vara anpassade till byggnadernas karaktär. Här är ett gott exempel, skulle jag vilja säga. Herrehuset, byggt på 1810-talet av rivningsmaterial från domkyrkan vid en av restaureringarna. Av Per Henrik Ling. Och sedermera bostad och från 1890 utställningsbyggnad. Tidigare totalt otillgänglig. Idag tillgängliggjort i 4 utställningsplaner. Med entré från den här centrala entrén då. Kommer man in. Nu springer vi rätt in här i utställningen. Genom dörren. Nerför en liten slänt och in i hissen. Med hissen når vi då samtliga våningsplan. För att komma till de här displayerna där vi kan läsa mer om utställningsbyggnaderna. De slutsatser som jag kanske lite optimistiskt vill dra, det är att det är rätt så sällan som det verkligen kommer konflikt mellan kulturarv och tillgänglighet. Och att vi bör kunna se tillgänglighet som en ny, alltså anpassningar då, som en ny årsring helt enkelt. Och att vi använder oss av de instrument som vi har, gör goda planeringsunderlag, gör goda förundersökningar och dokumenterar, jobbar med reversibla lösningar och som möjliggör att vi kan backa och återställa om vi skulle få ändrad användning eller ytterligare nya krav. Och jag tycker att det finns material redan. Riksantikvarieämbetets 5 pelare är visserligen några år till kommen, men den kan man använda för att lära sig mer om byggnadsvård. Ja,
På din fråga som kommer då, så tänkte jag säga det att jag har lärt mig mycket idag, och jag tyckte det var jätteroligt att komma hit, och jag tycker att det är alltid spännande att se vad Fastighetsverket har gjort. Jag känner ju till det här projektet sedan tidigare, Värdig Entré, och jag tycker att det är mycket, vi har mycket att lära oss därifrån, alltså på lokal nivå. Det finns så stora resurser där. Men goda exempel är ju verkligen bra att ha och visa för fastighetsägare också att ja, men kan man göra det här i Stockholm så kanske man kan göra det i Lund också. Så att det vill jag framhålla. Tack Henrik, en applåd.